Hej och välkomna! Ny film, nytt äventyr. Äventyret Gin. Vi är på Härnö Gin. Ja, med lite provningar och sådär. Så häng med! Ja, så vi är Härnö. Vi ska alltså vara med på en provning. Fem olika tror jag vi skulle få smaka. Ja. Mm. Och sen ska vi testa bistron och deras restaurang. Ja, så det blir spännande. Så får vi lite en rundvandring bakom kulisserna. Det som man får en rundvandring här på dagarna. Jag tror att det är, ja, men inte de som provar gin ännu. Jag vet inte. Jag vet lite... bara vilken tid jag ska vara här. Ja. Ja. Men det här är alltså en gårdsbutik, så går man in här och längre in finns det då själva provningen. Så här kan man köpa tavlor och kläder, hoodies och lite annat. Massa saker. Man kan köpa tonic, det är den de primerar. Och sen har vi då presentpaket, men... Man får ju då inte köpa ginen här, som vi i Sverige. Ja. Ja, i smygkiken. Här håller de på att förbereda provningen. Här står våran välkomstdrink. Ja, till dem. Gin och tonic får vi. Precis, vad konstigt. Ja, det... Otippat. Så här är hjärtat, eller något. Den stora karen. Och här kommer Yvonne och Marit. Precis, Yvonne och Marit. Får se om vi får reda på varför de heter så. Och här kommer det alltså vara... Vinprovning, ginprovning för 30... Det är bara en bokstav fel. 30 bärs. Ja, men det är väldigt stor skillnad. Så här är det de olika ginsorterna de har. World's best gin distillery ever since 2015. Ja, de har vunnit lite priser kan man ju se här. Väldigt mycket olika priser. Och de fortsätter. Och här är alla plaketter och medaljer. Du ser ju här uppe. Ja. Det man skulle kunna få hybris för mindre, kan jag säga. Eller, vad säger du? Ja. Ja, så här är det lite. Och så kommer ju komma en ny etikett tydligen. Men vi får se. Old Tom Gin har vi här, Dry Gin. Navy Strength och Jupiter Cask. Juniper Cask, förlåt. Till och med väggarna. Så de här pannorna används alltså? Ja, till och med väggarna är kopparklädda. Ja, men det här är alltså de... Jag jobbar här på destilleriet. Jag har jobbat 28 år. Nästan sedan start, men inte riktigt. Till vardags så jobbar jag som destillatör, vilket betyder att jag gör gin om dagarna, det är det jag normalt sett gör. Så här sommartid och under en kort period så gör vi ingen gin överhuvudtaget, utan vi tar hit besökare istället så mycket vi bara orkar. Vilket betyder att jag får stå här och prata om gin istället. Men det är kul det också. Vi ska ju ha en ginprovning idag. Men jag tänker såklart att jag ska prata lite grann om här med gin och vilka vi är och vad vi pysslar med det vi gör. Jag tänker att vi ska prata lite kort om vad gin faktiskt är och hur man gör gin, eller framförallt hur vi gör våran gin. För att sen då avsluta med att dricka lite gin tillsammans i en ginprovning. Så de här sex små glasen ni har framför er är då till ginprovningen om en liten stund. Det är toppen om man inte sätter i sig de här glasen innan vi kommer till den punkten på agendan. Det här kommer ta en och en halv timme ungefär. Runda svängar. Ibland tar det lite längre tid, ibland går det fortare. Men det är bra att ha så mycket frågor ni har. Och ställ gärna frågor, det är kul med frågor och det finns inga dumma frågor. Jag borde kunna svara på det mesta ginrelaterade. Så det är bara frågan på. Här är gin då, vi är ett svenskt gindestilleri som grundades 2011 av en ung man vid namn Jon Hillgren som bor här vägg i vägg med destilleriet. Så det här ligger på hans gård, här ute i byn Dala som det heter. Och grundades då med en tanke att göra en svensk högkvalitativ gin
i en tid när gin kanske inte var så rackars populärt i Sverige som det är idag. Det börjar i andra änden av den här byggnaden. Där då Jon börjar snickra på sitt lilla destilleri som på den tiden var såklart mycket, mycket mindre än idag. Han byggde en röd liten stuga på 80 kvadratmeter. Det var liksom det som skulle bli destilleriet. Han köper in en liten kopparpanna för att kunna destillera. Den lilla pannan står kvar i andra änden av huset. Hon heter Kerstin. Kerstin ser ut som Marit och Yvonne som står här inne. Bara det att Kerstin är mycket, mycket mindre än de här två. Ungefär en fjärdedel så stora. Och enligt Jon själv så tar det 3-4 månader av provdestilleringar, justering av recept och många, många provsmakningar innan han faktiskt är nöjd med en produkt han vill lansera. Och det som sedan lanseras på Systembolaget 2012 är den här blåa flaskan. Man kanske har sett den förut eller kanske har druckit den. Eller nu har ni ju det, ni som dricker gin och tonic dricker den här, så att nu har ni druckit den. På flaskan står det dry gin, som då är den vanligaste stilen av gin vi dricker i modern tid. Man skulle inte enkelt kunna säga att det här är våran motsvarighet till Gordon's, Beefeater, Bombay, etc. Det vill säga samma stil av gin. Och lanseras då 2012 på Systembolaget. Vi hade äran att få lansera på 3 orter i Sverige. I Härnösand, Kramfors och Timrå. Dessa 3 världsmetropoler för att sälja våra produkter. Jon hade dock tidigt ambitionen att ta sig ut på den internationella marknaden också. Och det här gör han då genom att börja delta i internationella sprittävlingar. Dels då för att visa upp sitt varumärke, men också att få tillbaka ett resultat ifrån de här tävlingarna som visar på då hur står jag mig mot andra producenter ute i världen. För det är klart att folk här hemma i byn jublar och säger att det är skitgott, men också väldigt partiska i frågan såklart. Så Jon ville att en oberoende internationell jury skulle ha en åsikt om det han gjorde. Och i slutet på 2013 så vinner vi vår första stora internationella pris. Ser inte så mycket ut för världen. Det är en glasplakett som står här uppe. På den plaketten så står det Gin Grand Master 2013. Och även ett pris som delas ut av en tävling som heter The Spirits Business som håller till i London. En tävling som hålls årligen och är väl spritvärldens största, mest prestigefyllda tävling. Och vinner man just det här priset, Gin Grand Master, så är man helt enkelt bäst av alla producenter det året sammantaget. Lite grann som att vinna VM-guld i gin, om man skulle kunna göra det, så är det det här priset. Otroligt smickrande och roligt förstås. Och blir då startskottet på den otroliga resa vi gjort fram till idag, då vi är världens mest prisbelönta gindestilleri de senaste 9 åren i rad i de 5 största internationella tävlingarna. Vi har vuxit till Sveriges största ginproducent, sett till volym. Men vi är fortfarande pyttesmå. Alltså det man ser här i Dala är allt. Vi är 11 personer som jobbar här med det här. Vad är Sveriges största ginproducent? Man är inte större än så här. Vilket kanske får en att förstå att gin kanske inte är så stort i Sverige, trots allt, om det här är Sveriges största. För att sätta det i perspektiv då. Vi producerade förra året 150 000 liter gin. Och jag förstår att den siffran kanske inte säger er så mycket. Men det låter ju ganska mycket. Alltså 150 000 liter gin, 300 000 flaskor. Men skulle vi ställa det här mot någon internationell sån här gigant drake, så inser man snart hur små vi är. Vilken ska vi ta? Gordon's gin kanske. Har vi hört talas om Gordon's? Klassisk brittisk producent. Näst störst i världen volymmässigt. När vi då gjorde 150 000 liter förra året så gjorde Gordon's 72 miljoner liter. Där är liksom storleksskillnaden. Så trots att vi är störst i Sverige så är vi försumbara formligen på den internationella marknaden. Vi brukar trösta oss med att det är roligare att vara bäst i världen än störst. Försöker göra det så bra vi bara kan. Rent kvalitetsmässigt alltså. Råvaror såklart jätteviktiga. Bara naturliga ingredienser. Allting som kan vara ekologiskt är ekologiskt. Våra produkter är certifierat ekologiska. Försöker göra så god gin som möjligt. Även om det såklart är högst subjektivt vad vi tycker är gott och inte gott. Vi tycker alla olika.
Men det är väldigt viktigt för oss själva att vi tycker att det är gott det vi gör. Vi gör liksom bara produkter och saker vi själva helst av allt vill dricka. Så vi liksom hela tiden kan stå för våra grejer och säga att det här är bra grejer. Vi skulle liksom inte böja oss för någon gin-trend bara för sakens skull, utan vi ser hellre att vi är ledande och skapar trender och liksom är pionjärer istället för att följa trender. Skulle vi ha följt trender så skulle vi inte ha gjort gin 2011-2012. Det var hemskt ohett då. Då skulle man ha gjort whisky istället. Det här med att skapa nya produkter, de idéerna föds ju på lite olika sätt. Ibland så kommer man på en råvara som man vill jobba med. Och det kan ju komma till en bara, alltså man kan ju vakna en morgon och tänka gin på sparris, är det gott? Och så åker man till jobbet och så destillerar man bara sparris till en sparrissprit. Så smakar man på det och så inser man att nej, men det här smakar ju orm, det här går inte att använda. Och så skrotar man den i det. Så smakar det gott och så börjar man liksom pussla ihop ett liksom, recept. Då. Men det kan ju ta allt från en eftermiddag till 6 månader. Det kan liksom, det beror på vad man gör liksom. Men blir det alltid rätt? Blir det alltid rätt? Kan man ha en dålig dag på jobbet? Blir det som gör efter receptet? Ja, alltså det här är ju en lite dynamisk process. För det första är allting det här helt manuellt. Det finns ju ingen liksom automatik i det här. Utan det är ju manuella maskiner, det är vi själva som gör det här. Ingredienserna är ju naturliga råvaror som ändras med säsong eller från leverantör. Så det är klart att det finns små variationer. Det gör det definitivt. Men det här är också en väldigt förlåtande process rent smakmässigt. Så man har liksom lite så här svängrum och det smakar fortfarande Harry Gin. Men variationer finns, men jag tror att de är så pass små så att gemene man märker dem inte. Man ska vara duktig för att hitta dem. Och framförallt då ska man också ha 2 glas gin från 2 olika batcher och dricka dem samtidigt, vilket aldrig händer förmodligen. Har ni en referensflaska? Referensflaskor finns. För de här produkterna som vi gör hela tiden då, så försöker vi att med jämna mellanrum då arkivera några flaskor för att hålla koll. Och alla produkter vi gör finns det också 6 flaskor sparade som en referens så att säga. Så vi kan gå tillbaka om det händer någonting eller om det blir tokigt att smakar det verkligen annorlunda eller liksom. Så ja, det finns det så 100-tals med referensflaskor där bakom. Massor. Vad mycket bra frågor det blev helt plötsligt. Det är som bara liksom doppa tårna i det här jag tänkte börja prata om. Så det är ju en snygg övergång då i så fall. För det vi brukar börja prata om i det här laget är då själva produktionen och liksom vad gin är. Är det någon som vill svara på frågan vad gin är? Brukar bli tyst när man ställer det. Vad smakar det gin? Bitter. Enbär, palpar. Ja. Perfekt, det är som de 2 svaren man brukar få. Vad smakar gin? Vet man vad smaken kommer ifrån så svarar man enbär. Eller så svarar man att gin smakar tallbar, granbar, skogig, kåda. Någonstans i den sfären liksom. Och det är de smakerna som enbär ger oss. Gin per definition då. Då är det så här att producerar man gin inom EU så finns det en förordning som talar om för oss vad gin är. En definition för gin. Väldigt byråkratiskt. Finns för alla typer av sprit som tillverkas inom EU. Som en sorts konsumentskydd. Att går och köper en flaska konjak ska du veta vad det är i flaskan. Köper en calvados ska du veta vad det är i flaskan. Etc. Så det finns för gin också då. Och den här definitionen säger i korthet att vi ska börja med en redan färdig alkohol. Alkoholen ska vara smakneutral, 96% i alkoholhalt och får vara gjord på vilket spannmål som helst. Vetesprit är tveklöst det vanligaste. Den här 96%iga spriten ska spädas ut med vatten till valfri alkoholhalt, ofta så landar man runt 50%. För att sedan destillera om den här blandningen av vatten och alkohol tillsammans med växter, kryddor, bär etc. för smaksättning. Och utav våra smaksättare så säger definitionen att enbär måste vara tongivande. Och sen ska det hällas på flaska vid minst 37,5%. Och då har man gjort det. Busenkelt. Börjar man titta på den här definitionen så inser man ju snart att den är lite luddig. Och det är det här som gör gin roligt, tycker jag.
För det första, enbär ska vara tongivande. Vad betyder det? Det är inget mått. Det säger bara att det ska smaka enbär. Så gin måste smaka enbär. Annars är det inte gin överhuvudtaget. Om vi då uppfyller det kravet i våran sprit, att våran sprit faktiskt smakar enbär, då börjar det roliga, enligt mig, med gin. Och det är då att vi får börja addera sekundärsmaker i våran gin. Och nu är det fritt fram att använda vad man vill, så länge det är naturligt. Vad jag vill. Ni förstår ju möjligheterna som öppnar upp sig här. Jag kan ju formligen ta en korg under armen och gå rakt ut i skogen här och plocka saker jag tycker är spännande. Allt ifrån blommor, rötter, örter, bär, kottar, vad jag vill. Och stoppa det här i pannan med Emers spritvatten, destillera det, skriva gin på flaskan. Men jag kan också åka hem till min trädgård i Härnösand och plocka äpplen, päron, plommon, körsbär, rabarber och solrosor. Och stoppa det i pannan med Emers spritvatten, destillera och skriva gin på flaskan. Trots att de här flaskorna smakar som dag och natt formligen, så är båda gin, för att de smakar primärt enbär. Så gin kan smaka hur som helst, formligen. Men det måste smaka enbär. Det är liksom kontentan i det här. Och det här gör ju gin jätteroligt. För man får använda vad man vill. Vill man destillera myror till exempel, då får man göra det. Det finns en gin i Australien där man faktiskt gör det. Här med gin då, vi är inte fullt så dramatiska i våran kryddsättning. Vi använder 8 olika kryddor, växter och bär för smaksättning. Vi är lite lata, eller smarta, om man ser det. Vi gör ju 6 olika flaskor med gin. Även om det bara på borden står väldigt opedagogiskt, bara 4 flaskor. Men vi gör 6 produkter. Och de här 6 produkterna har egentligen bara 2 olika recept när det gäller kryddorna. Så 4 flaskor använder exakt samma kryddor för smaksättning, medan 2 inte gör det. Den här makatären, är det någonting som man kan köpa på marknaden? Den går att köpa, absolut. Den här är köpt från en herre i Tyskland som heter Arnold Holstein. En av de mest ansedda producenterna av såna här gamla stilens pannor. Men de är byggda utifrån våra önskemål och liksom byggda åt oss, så att säga. Handknackad koppar och tjusiga som attans. Var kommer namnen ifrån? Marit och Yvonne och Kerstin. Ja, det är bra. Det är en jättebra fråga. Det här är ju namn som bara inte är tagna ur luften utan har också betydelse, framförallt för vår grundare Jon då. Så Kerstin då, som är den första pannan vi hade. Fru? Nej, inte fru. Utan döpt efter den första kvinnan man vet har bott på den här gården och arbetat för nästan 300 år sedan. Wow. Mm. Så hon heter Kerstin, och så pannan heter egentligen Kerstin. Ja. Och sen 2014 flyttade då Marit in. Och Marit är döpt efter Jons svärmor. Och sen 2019-2020 tror jag det var, så flyttade då Yvonne in. Och har svärmor fått en panna, så måste mamma få en panna också. Så är döpt efter Jons mamma. Så därifrån kommer namnet. Hur ser damerna på att pannorna är döpta efter dem? De är väl stolta, ja, såklart. Vem skulle inte vara det? Den första vet inte om det. Nej, den första vet inte om det. Hon är ju tyvärr inte med oss längre. Men absolut, de är väldigt stolta, såklart. Och framförallt Yvonne har ju varit väldigt betydande del. Alltså Yvonne-personen har varit en betydande del för liksom henne gin. Hon och hennes man jobbade ju här ganska länge. Yvonne satt nämligen och handnumrerade alla flaskor, wow, vid buteljering med en liten tuschpenna. Så hon skrev batchnummer och flasknummer i den batchen. Och gjorde det väldigt länge. Ända upp tills vi gjorde 100 000 flaskor per år, tror jag hon satt och skrev. Men sen så sa hon att nu får det räcka, Yvonne, du behöver inte skriva längre. Utan gjorde vi små etiketter istället av hennes handstil. Och så fick hon gå i pension. Kanske är hennes pensionspresent, kanske. Mm. Men hon har varit väldigt betydande del av det här gin i alla fall. Vilken sort säljer mest då? Av våra produkter? Ja. Utan tvekan den blåa flaskan, den första jag visade. Mm. Det här är formligen vårt bröd och vatten.
där vi lever på 70% av vår försäljning nästan är den här. Mycket för att det just är den typen av gin då, London Dry Gin som är den vanligaste stilen. Men det här är också den enda flaskan som står på hyllan på Systembolaget i hela landet. Så man bara kan gå och köpa vart man än bor. Och det genererar ju såklart försäljning också. Men också vår första produkt. Och en jäkla bra allround-produkt helt enkelt. Ska man liksom dricka någonting gin-relaterat så funkar den här alltid. Det är också ett recept som vi själva tycker är så jäkla bra. Så nästan alltid när vi ska göra någonting nytt eller göra ett experiment så utgår vi från det här receptet liksom, i proportioner etc. när vi ska skapa nya recept. Så det här är liksom lite grann referensen för Henrys DNA på något sätt. Är den här. Vilken är den mest exklusiva då? Av våra standardprodukter exklusiva. Alla är ju... alla är exklusiva. Av våra standardprodukter så är den dyraste vår gula flaska då. Juniper. Som heter Juniper Cask Gin. Och är då en fatlagrad gin. Det är då Jon tänkte när han skulle göra den första gången att det vore tråkigt och förutsägbart att använda tunnor av ek som man använder till all spritlagring oavkortat. Så då kom ju såklart tanken, kan vi använda något annat träslag? Och då föll valet på enträ såklart. Primärkrydda enbär, varför lagrar vi inte på enträ? Det visade sig 2014 att ingen i hela världen hade gjort det här kommersiellt. Vilket vi tänkte då, jaha, visst är vi smarta, men så smarta kan vi inte vara till först med det. Och det visade sig såklart varför ingen hade gjort det här. Det visade sig vara jätteknöligt att göra fat av enträ. Det var inte bara. Men vi gav oss inte. Vi hittade en svensk tungvinnare som ville hjälpa oss med det här. Men han sa ju dock också att vi får fixa träet själva. För det var ju det som var problemet. Inget svenskt sågverk kunde hjälpa oss med det här. Men vi hittade till slut ett sågverk i USA, i Oregon. Som har en en som fortfarande inte är jättestor. Men det växer i alla fall rakt. Och det träet skickas då till Sverige och så finns det tungor som blir så här små eller stora. 40 liter. Vi vill då lagra vår gin i en superkort lagring. Nästan töntigt och kallade lagring. Det borde kanske heta finish istället. Ligger bara i 30 dagar på de här faten. Lite av flera olika anledningar. Och dels var det viktigt för oss att göra en fatlagrad gin som inte blev någonting annat på grund av fatlagret, och det skulle fortfarande smaka primärt gin. Så det smakar fortfarande gin med ember, citrus, blommigt, kryddigt och allt vad det innebär. Så träet ger egentligen bara en liten nyans av varmt trä. Jag brukar skämsamt säga att det smakar lite träslöjd om den. Men om ni tänker när man slipade någonting i träslöjd, en varm slipdamm, eller när man går in i en varm bastu, den här varma träkänslan man får, liksom lite av den känslan får man, men det smakar fortfarande gin. Efter 30 dagar på de här faten då, så späs det ut med vatten till 47% och putuleras. Och lanseras då som världens första enträfatlager i gin. I alla fall vad vi vet kommersiellt. Och är också vår dyraste produkt. Sen om den är mest exklusiv. Den är knöligast att göra. Och är dyrast. Ta längst tid, absolut. Men du kan köpa den på Systembolaget. Absolut, står i beställningssortimentet på... Och sen gör vi ju några till då. Det blir lika bra att vi går igenom dem så vi lär oss skillnaden. Svart flaska. På flaskan står det Navy Strength Gin. Som det är en egen stil av gin. Så det är ingenting vi har hittat på. Det här görs också av andra producenter. Definitionen för en sån här gin är busenkel. Och det är att alkoholhalten ska vara 57% eller högre. Och i vårat fall då... så är det så att blå flaska och svart flaska är exakt samma gin. Fast vid två olika alkoholhalter. Den här ginen vi pratade om att vi gjorde som var 78% spädde vi ut helt enkelt i två olika produkter. 40,5 eller 57. Och då brukar man säga, vad tråkiga ni är, då smakar de ju likadant. Bara att den svarta är starkare. Men det gör de inte. De smakar helt olika, trots att vi börjar från samma destillat. Och det här har ju då att göra med att alkohol i dryck har massa intressanta effekter. Och bieffekter för en del också. Men framförallt så är alkohol en väldigt bra smakförstärkare.
så höjer man alkoholen i en dryck, spelar ingen roll om det är öl, vin, cider eller gin, så smakar det mer, alltså intensiteten ökar. Men det är också så att intensiteten inte bara ökar utan hela smakprofilen förskjuts. Ja, förskjuts. Skulle man säga någonting om den blåa då, som är gjort på samma destillat, så brukar jag säga att den smakar enbär, citrus, blommigt primärt i den här. Så tar vi den svarta flaskan då, som är gjort på samma sätt. Så försvinner nästan citrus och blommigt här, eller försvinner, men det hamnar väldigt mycket i baksätet. Och istället kommer alla kryddiga toner att ta mycket, mycket mer plats. Och enbär är fortfarande stjärnan, men också svartpeppar är en av de stora stjärnorna här. Och i den blåa flaskan är det ganska svårt att hitta svartpeppar, medan det här blir supertydligt. Bara för att vi höjer alkoholhalten. Den är också lite så här stökig och bråkig såklart, det är 57%, så det blir lite så här rajtan-tajtan. Men enormt smakintensiv och helt fantastiskt. Enligt mig det bästa vi gör, om ni frågar mig så är det här min absoluta favorit. Briljant som cocktailsprit, gin tonics, dry martinis, klassiska gin cocktails. Där man då liksom med lite spädning tar udden av det här stökiga i det, när man behåller enormt stora smaker på grund av den höga alkoholhalten. Så en riktigt bra gin tycker jag. Vi gör en vit flaska då, som är vår näst bäst säljande produkt. Inte så mycket för att folk vet vad det här är. Men en katt på flaskan, så det är därför folk köper den här. På flaskan står det Old Tom Gin, som det också är en egen stil av gin. Inte heller någonting vi har hittat på, utan det här görs också av andra producenter. Definitionen här är däremot lite svårare, eller luddigare framförallt. Det här handlar mer om en, ska man säga, tidsepok i ginnets historia. Man måste backa bandet ganska långt för att man ska liksom stöta på det här. Och är då en av de tidigaste stilarna av gin. På den tiden var man ganska dålig på att göra ren, bra sprit. Smakade oftast illa, det var mycket felsmaker, det var ofta ordentligt giftig sprit man gjorde. Och för att ändå kunna dricka den här bedrövliga spriten man gjorde, så sötade man bara all sprit helt enkelt. Ofta med honung på den tiden för att det var billigare än socker. Så det här är vår moderna tolkning av en gammal söt stil av gin. Inte jättesöt, men pyttelite bara för att ändra munkänslan, texturen. Det blir väldigt rund, mjuk, fyllig. Men också lite, lite söt. Blommigheten ifrån älghjorten kommer liksom att kliva upp lite grann, för socker är också en smakförstärkare. 43% alkohol, och det här är då våran mest prisade produkt. Vi har flest medaljer och utmärkelser av allt vi gör. Med råge. Utsett till världens bästa gin, alla kategorier. 2 gånger tror jag. Världens bästa Old Tom gin i sin egen kategori de senaste 7 åren i rad tror jag. Och en bra gin helt enkelt. Så vad gör du helst med den? Det här är ju historiskt en väldigt klassisk cocktailsprit framförallt. Många av de här klassiska gin-cocktailsen vi dricker än idag uppstod ju där i mitten, slutet på 1800-talet. Det här var liksom stil av gin man drack. Så det här är basen i många klassiska cocktails. Tom Collins till exempel. En klassisk cocktail som heter Martinez och så vidare. Jag tycker att den gör sig bäst i cocktails där det finns någon form av syra. Alltså gin sours, Tom Collins, där man har citron eller lime eller någonting i, för att få den här sötman i balans lite grann. Men den har också utsetts till världens bästa gin för en gin och tonic. Så den funkar där också. Men det är bra cocktail gin. Men också jättegod att dricka som den är. Lägg den i kylen och drick den som snaps. Jättegott. Gärna till kräftor eller sill eller surströmming. Supergott också. Ja, ska vi dricka lite gin hörni? Och då är det så här att anledningen till att jag inte talar om vi skulle dricka den rosa eller inte är för att vi ska ha en blindprovning av gin. Av 2 olika anledningar. Den ena anledningen är då att jag tycker att ska man ha en åsikt om något så ska man inte veta vad man dricker. Så finns det förutfattade meningar måste man skrota dem på en gång och man måste tänka till och tycka på riktigt.
Den andra anledningen är att trots att ni har 6 glas framför er så är bara 5 utav dem producerade av Hernö Gin. Ett glas är en konkurrent. Viktigt här att poängtera då gällande konkurrenter är inte att jag tagit med en konkurrent vill kunna peka på någon och säga titta vad dåliga de är, titta vad bra vi är. Inte därför alls. Utan jag har tagit med en konkurrent för jag vill visa för er vilken otrolig skillnad det kan vara på gin och gin där det bara är 2 olika producenter som har gjort en gin där det står nästan samma sak på flaskorna. Och skillnaden är att det är 2 olika producenter bara. Så därför. Vad känner du där? Vi får se. Det blir inte... Ja, det visar sig. Det är bättre att det också blir inte... Det ni har i glasen ska räcka till 2 varv. Så drick inte upp allting första varvet. Första varvet är då blind. Vi ska såklart göra det tillsammans och prata om varje glas. Fråga. Är det samma alkoholhalt i alla glas? Nej, det är det inte. Sträcker sig från 40% och uppåt. Jag vill inte riktigt säga hur högt, men... Så första varvet då blint. Vi ska fortfarande prata om varje glas tillsammans och se vad vi tycker. Och sen ska vi efter en stund och börja om. För dels då så har vi då ställt till det med våra smaklökar så det smakar väldigt annorlunda andra varvet. Men är det samma i 1, 2, 1, 2, 1, 2? Nej då, det är 6 olika. Du kommer få instruktioner precis vad du ska göra. Jag vill inte tänka själv. Men andra varvet sen då ska vi då avslöja vad vi dricker. Jag kanske också säger något ord om vad jag tycker om de här sakerna. Är man snål andra varvet så räcker det till ett tredje varv. Och då finns det tonic på borden som man kan blanda världens minsta gin och tonic på slutet. För att se liksom vad det smakar liksom om man skriver tonic i dem. Men det är valfritt det sista steget så att säga. Det här är svårt. Det här är jättesvårt. Det är svårt att sätta ett ord på doft och smak även om man känner igen det som aldrig förr. Och jag tycker inte det viktiga är att hitta så här exakta smaknoter. Den här övningen handlar mer om kan vi känna skillnad på glaset? Och kan vi sätta fingret på vad skillnaden är? Lyckas vi med det har vi kommit långt. Vill man ha någon liten mental fusklapp i det här? Så är det så här att när man skapar en gin eller bedömer en gin så är det 4 smakgrupper man letar efter. Enbär, blommigt, kryddigt, citrus. De sakerna kan man liksom leta efter om man vill ha någonting att greppa efter. Men inte riktigt. Det finns ingen rätt eller fel här. Säg precis vad du tycker och tänker. Det behöver inte ens vara smaker. Vill du säga former, färger, djur eller känslor så går det bra också. Utan... Mer tycker vi att det är skillnad på grejerna. Vi börjar med liksom den övre raden. Förstår ni vad jag menar då? Och vänster. Så övre raden, vänster. Det är glas nummer 1. Dofta på det. Smaka på det. Fokusera inte på det som hände precis bara i början. Det kanske finns något som hänger kvar. Det är också lite orättvist mot första glaset. Vi har ingenting att jämföra med än. Smaklökarna kanske blir lite förvånade också. Det är kanske den första starkspriten vi dricker idag. Då blir det liksom så här att det upplevs som idag. Kanske lite intensivare än vad det egentligen är. Är det någon som vågar säga någonting om den här? Enbär. Citrus. Tack. Bra svar. Svartpeppar. Gin. Enbär. Älgök. Blommigt. Vanilj. Kolla, ni bara kör på. Det är också nu vi kommer märka att vi tycker väldigt, väldigt olika. Man kan ju så sitta här nere i det här sällskapet då. Med sitt glas. Och så säger det lite här olje, att det liksom. Och så tänker man, vad i helvete, ringer vanilj i mitt glas. Och det är helt normalt. Vi är olika känsliga för doftsmak. Vi upplever saker olika. Så haka inte upp er på om någon säger någonting som ni inte håller med om. Utan
Kör på bara som ni själva tycker. Den är blommigt tycker jag. Den är väldigt spritig. Har vi någonting mer du vill säga om glas nummer ett? Jo. Svartpeppar. Alla. Det är blindprovning så vi vet inte. Blir du stressad över det? Det är inte den gula. Ska vi säga dem i de första glaset eller vi är nöjda? 40% tror jag. 40% tror jag. 40,5. Det är modigt att gissa efter första glaset när du inte har provat de andra. Det här glaset kommer att återkomma så det kommer få en chans till liksom. Vi går vidare då. Och nu är vi på bara ett steg till höger så att säga, så mitten glaset. Nu vill jag också att ni börjar fundera på om det är någon skillnad på glas 1 och 2. Och i så fall, vad är skillnaden? På själva glaset? Nej, de är faktiskt lika. Ja. Bra, vi förtydligar. Det här är inte lika spritigt. Mjukare. Han var pepprig. Jag tycker det här är mjukare på något sätt. Mjukare? Ja. Jag tycker det var pepprigare. Den smakar inte samma, men det är gin, men det var lite annorlunda smak. Sötare på något sätt. Men den doftar inte alls lika mycket. Den doftar ingenting. Mindre doftintensiv. Sötare. Sötare. Jaha, hörni, gott folk. Är det någon skillnad på glas 1 och 2? Ja. Jag har tjuvlyssnat lite på er. Vi saknar Eber från förra glaset. Mindre smak och doftintensiv. Någonting annat? Sötare. Sötare, det sa vi här nere också. Lenare pratar om att det känns lite rundare. Om någonting annat? Grön äng var det här nere. Grön äng? Vad roligt. Det var en bra beskrivning. Det gillar jag. Gräsklippning då? Lakris? Nej. Ja. Nu måste vi. Varför tror du att det är konkurrent? Nej. Vi får se. Mm. Någonting mer vi vill addera innan vi fortsätter? Den är slut. Du har fått instruktioner. Vi hoppar vidare till nummer 3 då. Samma fråga kvarstår. Är det skillnad på det här glaset och tidigare? Och i så fall, vad är skillnaden? Nej, citrus. Här är vanilj. Lite oljigare sådär. Här tyckte jag. Renare i smaken. Tack. Det var favoriten hittills. Det är den där. Lakris, jättebra. Absolut. Suttma. Ja, den här var söt. Len. Inga gröna ängar. Nej, den här. Det är nej. Den här. Blomängar, ja, men det är bra. Det är bra. Ja, men vanilj måste det vara den här. Vanilj, ja. Det smakar lite mjukglass. Mjukglass? Ja. Ja, men det är spännande, absolut. Kör på, det är bra. Ja. Ja. Men såklart om jag ska ställa den här dumma frågan då. Är det skillnad när vi går från glas 2 till 3? Ja. Ja. Om man ska tro igen oss, är det mer enbär, den är renare i smakerna, den är lite sötare, blommigare, mer enbär. Den är starkare. Starkare. Både, alltså i smak eller alkohol. I smak, så i smakintensiteten. Ja, jag tycker den är väldigt bra. Mjuk. Den är jättegod. Ja, den var jättegod. Någonting annat vi vill säga om det här glaset? Den tar vi. Den tar vi. Bra. Yes! Nu ska vi
Nu är det lite rörigt och stökigt på grund av våran sommarverksamhet. Ja, men det gör inget. Det är som solstolar som så trampar. Sånt brukar liksom inte stå här normalt sett. Nej, just det, för det, ja, just det. Men den här lokalen är ju då liksom där vi dels förvarar lite saker men också liksom späder och blandar våra produkter. Ja. Så här till exempel är ju då det senast gjorda destillatet och så här mycket blir det liksom varje destillering. Mm. Okay. Ungefär 500-600 kilo, 600 liter per destillering. Då. Så det görs ändå lite grann nu? Nej, det här var nog det sista vi gjorde. Det står nog säkert här. 20 juni. Mm. Okay. 460 kilo, 77,5%. Ja, och det här ska vara klart när då? När används det här? Nej, men när vi behöver det. Okay. Mm. För så här kan man spara det ganska länge. Ah, ja, ja. Okay. Ah. Men när det väl ska användas då, så har vi ett vattenfiltersystem där vi filtrerar av brunnsvatten och så späder vi ut det här då, till där det ska vara. Mm. Det pumpas sen upp i någon av de här ståltankarna man ser här. Mm. Så de innehåller färdig produkt så att säga. Mm. Och det pumpas genom väggen sen och in hit. Det är då vår buteljering sker. Mm. Här liksom. Alltså, okay, så det görs allting här? Ja, det är lite som det var på Saab i Östersund. Så här sköts oftast av två personer då, som sköter själva buteljeringen. Mm. Och när sätter allt det här igång? Ja, när vi stänger det här då, när blir det andra veckan i augusti. Ja. Då stänger vi här och så drar produktionen igång igen på riktigt. Mm. Så då är det inga visningar? Eller jo, vi gör det, men då görs det bara på liksom begäran. Mm. Ah, okay. Man kan ringa och boka tid med oss, eller så har vi några slottar också som är fasta som vi kör. Så det här är lite lilla sommarjobb att ha provningar för folk? Nej, men alltså, nej, absolut. Jag kanske håller provning en gång i veckan annars. Okej, okay. Så vi hade tur. Ja, men nu är det verkligen varje dag formningen. Mm. Så att nu är det mycket provningar. Okej. Okay. Så här då, men också sen då, ja, det är vårt lilla lager. Vi lagerhåller inte så mycket gin, utan det kommer ut den vägen då. Men sen har vi såklart den gamla delen då med Kerstin och där allting började. Vad roligt. Åh gud, all merch ligger här också. Ja, exakt. Det är min robot. Ja. Wow. Så det här är liksom det här första lilla destilleriet jag pratade om. Kvadratmeter. Ja, just. Här står jag också då. Här står alla konkurrenter. Ja, några utav dem i alla fall. Man ska ha lite omvärldsbevakning liksom. Jätteroligt. Så lite grann här också bakom. Det står ju faktiskt Kerstin på den. Kerstin. Ja. Kerstin. Ha. Ja, den var lite mindre. Mm. Så det var just här med allting började de första åren. Var ju bara här inne. Men vi har ju också provningar här inne. Ja. Oj, ja. Det här var ju allt formligen. Men vad är det de här då? Ja, men det här är lite allt möjligt. Det kan vara experiment och destillat vi har gjort här inne. Alltså det är den här ni experimenterar i? Ja, ibland. Men framförallt så använder vi det till när vi ska göra små volymer av saker. Okay. När vi ska göra en limiterad utgåva där det kanske bara ska göras 400-500-600 flaskor, då kan vi göra det. Mm. Är det någon gång om året då, eller vad? Ja, det är framförallt två stycken släpp som vi gör återkommande. Det var då vi pratade om där inne, då, att vi gör en fatlagrad varje sommar på begagnade fat. Mm. Sen gör vi en till i slutet av sommaren som heter High Cost Terroir Gin. Där idén är att vi handplockar hela receptet ute i skogarna här runt destilleriet. Men blandar man inte ihop då det med High Cost? Jo, men området heter ju High Coast, så det är därför det är Höga Kusten. Ja. Så att det känns som det är ett problem att de tog namnet. Nej, det tycker jag inte. Absolut inte. Det är ingen fara. Eller de har ingen gin i alla fall. Så den gör vi i slutet på sommaren då. Och de två återkommer varje sommar då, fast i det konceptet är detsamma, men innehållet ändras då varje sommar. Nu är det matdags. Efter att ha druckit så är det dags att... Så lite mat, lite olika saker de har, men... Jag på varmarätter är det tre stycken, det är fiskgryta, falsk fiskgryta, saffrans, nej, svenska köttbullar. Ja, precis. Men vi tror att vi kommer landa i kvällserbjudande som är sommarbuffé. Sel, fläskfilé, ostbunt, karé, potatisen, tomatsallad, mixsallad, melon, aioli, chili mayo, ostbricka och bröd för 270 spänn.
Det är faktiskt riktigt bra pris. Och vi ska inte dricka mer alkohol. Nej. Definitivt inte. Nu blir det Cola Zero. Ja, nu blir det. Ofta, men idag händer det. Mm, det är din favorit. Panna cotta. Mm. Det blir gott. Vaniljpanna cotta. Ja, det ser jättegod. Det blir allas favorit just nu. Med jordgubbar och... citronmeliss. Ja, det är det. Okej då. Ja, mätt och belåten. Ja, otörstig. Ja. Jättetrött. Halvpackad. Nej, inte jag. Jag har druckit så mycket vatten så. Ja, men nu har vi börjat gå över. Maten var jättegod. Det är så här less is more. Det är inte jättestor utbud, men det som var på jättegott. Du som inte gillar potatis, Och det är varje fredag, lördag från 17. Ja, det är kvällsbuffé. Det är kvällsbuffé. Ja. Jättemysigt ställe. Jättegullig personal. Ja. Riktigt mysig personal. Och vaniljpanna cotta var, var jättegod. Men här det är ägarens eller upphovsmannens son som står i baren. Ja. Han tycker om att prata, men jätteroligt att prata med honom. Ja. Och man får veta massa roliga saker om det här stället. Ja. Han tar hand om visningarna också. Ja, precis. Så roligt ställe. Ja, verkligen. Intressant provning. Och gillar ni gin så kom hit. Har ni inte testat här nu än, då ska ni definitivt komma hit och få veta skillnaden. Alltså man får, det var ju i den här provningen så lägger de in en konkurrent. Och vi kommer inte avslöja vad, vilken konkurrent och vilken gin vi testade. Det är lite, det får man lite testa själv i alla fall. Inte vilken konkurrent det var. Men glas just, som inte var här nu. Just att det var det här med att man testade det med gin och tonic och så bara, nej det här var inte ens gott. Mm. Och så har man ju tyckt det var gott förut, men nu har man ju steppat upp med Hermes gin. Nej, så det var bra. Jag hittade ju en som smakar mjukglass typ. Ja. Så det var gott. Den vita katten. Ja, precis. Ja. Old Tom. Mm. Nej, men det här var jätteroligt. Ja. Som sagt, det är roligt med provningen. Det spelar ingen roll vad provningen är egentligen. Nej. Men det är roligt. Och sen är det, vad sa vi? 475 kronor kostar en provning här. Mm. Och buffén här kostar just nu 270. Ja. Så det är bara att komma hit. Yes, så tack för att ni har tittat. Så syns vi snart när ni finns. Hej då. Ja.